Hej, Fredrik Presto här. Jag tänkte prata lite grann om hur det är att jobba som hypnoscoach. För mig är det ett väldigt givande yrke. Dels så tjänar du pengar på det, men framförallt du får hjälpa människor. Och du kan med enkla medel göra stor skillnad i människors liv. Det finns en berättelse om en fabrikör som hade en stor fabrik. Och det här var en gammal fabrik med gamla maskiner som byggde på att det var ånga som gick igenom olika rör och grejer. Och så en dag så slutade den fungera. Och ingen lyckades laga de här maskinerna. Men fabrikören fick reda på att det fanns en expert. En i världen. Så han skickade efter den här experten. Och experten gick där och lyssnade på de här rören. Han knackade lite grann. Kände vart det var varmt och vart det var lite kallare. Och så efter en stund så går han fram till ett speciellt ställe. Tar fram en hammare. Knackar till på röret. Och hela maskinen sätter igång. Fabrikören är överlycklig. Äntligen funkar igen. Vi kan börja tjäna pengar igen. Några dagar senare så får han en räkning från den här experten. Och han blir rasande. Räkningen är på 10 000 dollar. Och fabrikören ringer upp honom och säger: hur kan du ta 10 000 dollar för att knacka med en hammare? Ett enda knack. Och då säger den här experten: ja, förlåt. Jag skriver en ny räkning. Skickar en ny räkning där det är specificerat. Då står det: pris för att knacka med en hammare, 1 dollar. Pris för att veta var man ska knacka, 9999 dollar. Fabrikören skrattade och insåg, värdet var ju detsamma. Och precis på samma sätt så kommer det vara om du börjar jobba som hypnoscoach. När du jobbar med klienter så kommer du med enkla medel att kunna hjälpa människor och göra en stor skillnad i deras liv. Oftast så kanske du bara träffar en klient en eller max två gånger. Och då är det en del som tänker så här, ja men hur ska jag då kunna jobba med det här om jag inte har klienter som går i terapi i flera år? Jo, på så sätt att folk kommer att vara väldigt, väldigt nöjda. De kommer att rekommendera dig och säga: har du problem med det här? Gå till honom eller henne. Vill du ha hjälp med det här? Vi vet en person som kan hjälpa dig. Du kommer att få väldigt många klienter och ett väldigt gott rykte. Kunna jobba med någonting som är inspirerande, roligt och framförallt som gör stor nytta i människors liv. Så ta steget och bli diplomerad hypnoscoach.